Så hej, hjärtligt välkomna. Åh jävla vad det ökade här inne. Ja, ni får välkomna in i mitt lilla kök. Så det är dags för en Muckis Bang. Och att dagens tema kommer vara så politik. Det är första året i år jag kommer få rösta. Eller jag har redan röstat och varit. Men jag känner att det är så mycket kaos i politiken. Jag vill dela med mig lite vad jag tycker, känner och svänger. Det är som att det riktigt är vad det är. Och valet har ju som sagt redan varit, men som ni alla som vår röst har vet så är det lite, alltså det är lite upp och ner skevt och vad som händer och sker, det är skevt i svenska politiken just nu. Så jag tänkte äta lite för att jag är hungrig, diskutera och bara framföra och bara vara väldigt lycklig och fin, precis som jag är. Men hjärtligt välkomna till Muckberg, det här var ett 100 års intro, men vad är det? Om 100 år i det ekade köket. Och det är så nice att du ska brinna precis för ett år, så har vi massor med rester kvar av tacosen. Och vem kan klaga på rester på tacos? Det är ju hur smarrigt som helst. Och man kommer här, äter och njuter och verkar bara mat. För liksom, det förstår jag inte. Människor som inte ser lycka i mat, de är inte människor. Men så är det också att jag låter ganska fet när jag säger det. Så det är kanske bara jag som, mitt inre fett som pratar just nu. Det är jag inte riktigt vet. Men vad gör den 100 år? I alla fall, dagens tema det är ju politik och val och vad som händer och sker just nu i Sverige. Alltså det är väldigt skevt. Eftersom att... Ja, det var man fick rösta. Ja, men väl, det var för typ cirka förra veckan när man fick rösta. Och det blev lite så här... Sverige har blivit väldigt splittrat. Antagligen var väldigt... Många har väldigt uttryckt sina homofobiska tankar. Alltså så här tankar, du vet, om rasism, homofobi och så dåliga saker. Och det är partishaming, det är blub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 
just det här med att rösta som... Det är väldigt mycket mer hets än vad det borde vara, sure. Jag säger som jag alltid har sagt, alltså extremister och så, de, nej men de kan man inte ens prata med, för de har sina åsikter och de kan man inte göra någonting åt, för de har sina åsikter och de kommer inte ändra sig. Vad du än säger så kommer de alltid tycka att de har rätt. Och det får man inte göra. Det är bara som det är. Det är likadant exempel. Och många partier har bra saker. Många partier har dåliga saker. Det finns inget parti som är alltså perfekt och felfritt. Då skulle ju alla ha röstat på den. Mm, exakt. För många tycker olika. Vissa värderar det här. Vissa värderar det där. Vissa värderar det där. Och det går precis på... Kanske man bara själv uppvuxen med, hur var hans barndom, hur har livet varit, hur ser det ut just nu, behöver du bistånd, behöver du inte bistånd, du kanske är jätterik, är du fattig, är du medel. Fast det beror helt på vad människor behöver, så röstar de ju på olika saker. Och det är helt okej, alltså jag säger så här att jag dömer ingen, nästan någonsin, bara röstar. Alltså okej, röstar de på någonting som trycker ner mig som människa på grund av min läggning, sexualitet, religion, hudfärg, vad det kan. Men nej, då kan jag säga, nej men den personen tänker inte jag diskutera med. Men är det en parti bara som jag bara, ja men jag har lite med hennes åsikter men den fortfarande respekterar mig. Ja men sure, varför ska jag bara, nej sen du röstar på Moderaterna, då kan inte jag umgås med dig för jag är jättevänster. Ja men alltså jag är moderat och då kan inte jag umgås med dig för du är ju sossepatte. Och då förstår jag såhär, varför sitta och hålla på med sånt för, alltså det är ju tre barnårsversioner, alltså, för det vet jag, det var en gång som sa till mig, ja men jag kan inte umgås med dig, du är ju moderat och jag är vänster. Man bara, men det ändrar inte mig riktigt som person om du tycker om mig som jag är och mina åsikter och hur jag är som människa och vän. Då duger väl det istället för att nej, vi röstar inte samma politiskt sätt, vi kan inte få vänner. Det förstår inte jag. Jag röstade moderat i alla tre valen. Eftersom att jag kände att jag vet att jag är typ moderat. Men jag vet inte vad folk vill just i landsting och kommunal. Jag kanske lite mer liberal eller center, vem vet, men S, det tror jag inte dock. Men alltså i... kommun eller landsting, men då känner jag mig så här att
istället för att rösta på någonting jag tror och hört lite grann om vad de vill göra till exempel i min stad, så röstar jag hellre på vad jag vet vad de vill i alla fall riks, alltså för hela Sverige. För då vet du ju typ vad de vill i alla fall här i Norrköping, och då får man ju typ ungefär hum i alla fall vad de vill. Men det behöver inte stämma som de just i Moderater i Norrköping. Vi kanske har lite annorlunda planer, vad till exempel vad Moderaterna för länet har, eller landstinget eller riksdagen. Så jag vet inte, alltså jag är inte 100% insatt. Och jag respekterar vilka folk som verkligen är 100% insatt. För att alltså, jag skulle aldrig orka med det, men jag verkligen respekterar folk så hårt som orkar att hålla sig uppdaterad, veta vad de vill rösta på. Så bara ha koll på allting i svängar och dit och dit och dit och dit. Skulle någon bara fråga, vad tycker Moderaterna om bistånd? Jag bara, jag vet i stora hela drag, men alltså vissa saker man kommer där bara, jag har ingen aning. Men det här valet har ju varit väldigt mycket bara, vilka ska regera, vilka ska inte, för ni vet ju som alla vet att det är väldigt, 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 väldigt så här typ nära på vem ska vinna, vem ska inte vinna. Alltså det är typ bara två mandat som skiljer rödgröna och blåa åt, och det är väldigt, väldigt, väldigt lika. Sen så kommer ju Sverigedemokraterna med cirka, jag vet inte hur många mandat de har, hade det varit 43, 53 eller 63, ja, långt upp och där var det. Det är väldigt stort spann, men ja, jag kommer inte ihåg, som sagt, jag har inte så mycket koll på politik. Och då är den här grejen, samarbete med SD, samarbete med SD, gå över blocken, gå inte över blocken, hålla igen alliansen, alltså det. Jag känner så här, alltså det behöver inte riktigt finnas den här alliansen, det är ganska fint att de har det. Men jag känner så här, varför inte kunna samarbeta med någonting annat? Man kan samarbeta med partier som inte håller med till 100%, men varför man samarbetar med dem så behöver man inte framföra all deras politik. Alltså det kan ju bara vara till exempel, vi säger att vi säger att Moderaterna och Vänster skulle samarbeta, nu är de väldigt olika. Till exempel de kanske, de håller ju med säkert om någonting och kan komma överens med någonting, så det blir något mellanting, så någonting händer i alla fall. För just nu som det är nu så kommer ju ingenting hända, och så alla kommer rösta ner alla, och det kommer bara bli en stor pannkaka av allting. Och en stor pannkaka av allting kommer inte bilda ett Sverige som blir bra enligt mig. Alltså jag tycker att, sluta med barnfasonerna, jag vill inte samarbeta med Sverigedemokraterna, för jag vill inte, du dum, och jag vill inte, blablabla. Alltså det är som en liten pajkastningshej vid treårsfasoner där inne i riksdagen, och jag förstår inte riktigt vad de håller på med, så man bara, get your shit together politiker. Just nu är det helt kaos, och alltså det har varit, alltså det är kaos i politiken. Alltså jag vet inte vad som kommer hända för ända ska. Vi vet att de rödgröna har vunnit, men de har ju ändå inte riktigt vunnit om man ska säga så, eftersom att de har ju inte minst majoritet, de har ju inte det som krävs och behövs, utan det är oklart alltihop. Alltså allt är så oklart, vad kommer hända och ske här i Sverige? Om det hade varit ett drömscenario så hade ju något av partierna, eller alltså någon av sidorna, antingen vänster eller höger, fått majoritet och vunnit och verkligen fått sin makt och sin vilja och sin, vad de nu vill igenom. Men nu när det är som det är, så kommer ingen få igenom det de vill, och det är det jag får paniken över. Alltså de rödgröna har vunnit med typ 0,% eller vad. Det är en stor vinst, men det är ändå en vinst. Men på grund av att till exempel att ingen vill samarbeta med SD, så kommer ju ingen komma över till den här gränsen som behövs för att få majoritet. Och då kommer inte någon komma få, alltså någon har majoritet, och har ingen någon majoritet, så måste man ju ta stöd av de andra partierna. Och tar man stöd av de andra partierna, och tar man inte stöd av de andra partierna, så kommer de inte komma igenom till någonting. Och det kommer sluta med att, alltså, att ingen kommer komma igenom, för kommer, säger det, nej, kommer Socialdemokraterna med, bara, vi vill göra det här, så kommer Moderaterna bara, nej, Moderaterna kommer med här, vi vill göra det här, och Socialdemokraterna bara, nej. Och det kommer inte, alltså, det kommer inte sluta bra detta. Varför ska ens första val vara ett val som går åt helvete? Men alla val kanske blir så här, så jag vet inte. Så jag... Dock så blir jag lite trött på folk som skriker att det är valfusk. Okej, bara för inte ditt parti vann, bara för att ditt parti inte kom som vill bli, bara för att det blir som du ville, så kan du inte skrika att det är valfusk. Sure, det kan ha hänt, folk kan ha räknats fel, men det räknas ju om och om igen. Och förhoppningsvis så får man hoppa av djupet av sitt hjärta att de som faktiskt har räknat rösterna har räknat korrekt. De har inte ljugit sitt resultat, utan de har gjort
det som ska vara gjort och gjort det korrekt och rätt och fint och det som ska och blev det 25% i Sverigedemokraterna där så har de rapporterat 25%. Men det tror jag innerligt att de som har räknat har gjort. För alltså jag känner så här, jag tänker inte ropa valfusk, Moderaterna vann inte, det är valfusk. Nej, det tänker inte jag göra. Det är bara patetiskt av folk. Så, men jag var lite mer hungrig så jag behövde en till tacos. Och grejen är alltså, nu minns jag inte riktigt vart jag var, men alltså, jag känner så här, alltså samarbeta så gott det går. Alltså, alla politiska partier har ju någonting bra, någonting dåligt, någonting mitt emellan. Och alla kan inte hålla med om vad alla tycker och tänker, eftersom att hade alla tyckt och tänkt samma sak, ja, men då hade vi bara behövt ett parti, för då hade ju det partiet täckt allas behov. Men nu tycker jag tänker vi människor olika, eftersom att vi alla är unika individer i detta samhälle. Och då blir jag lite mer så här att men bara för att ni inte stämmer överens med allting på 100%, då kan ni ju lika gärna samarbeta med någonting. För bara för att ni samarbetar behöver ni ju inte gå med på allting, så tänker jag och tycker, eller tror, jag vet inte. Eftersom att jag är ingen politisk expert, typ, eller jag vet inte. För vi säger till exempel att Moderaterna och Sverigedemokraterna skulle samarbeta. Men bara för att de skulle samarbeta så behöver de inte gå med på exempel vi säger allt. De kan kompromissa, komma fram till någonting gemensamt som sen blir någonting bra till slut. Och de kan neka förslag, de kan säga ja till förslag och till slut så kommer de till en nivå där de båda är nöjda med sitt resultat. Och då blir det bättre eftersom att partierna behöver samarbeta mer, tror jag. Eftersom att den här gamla blockpolitiken är väldigt död och döende och dör mer än döden själv. Som slutar med det här partitjejerna så mycket som de gör. Eftersom att, det har jag märkt till exempel när man ser reklam och så, att de verkar säga, vissa reklamer verkar snacka skitsnack om andra partier. Det är bättre att ärligt säga att vårt parti är bättre på grund av de här grejerna istället för att snacka skit om andra partier. Så tänker jag, för jag röstar ju hellre på någonting som kan övertala mig varför de är bra. Inte varför de är bättre för att de suger, bara, men de är dåliga för det här, de är dåliga för det här, lalalala. Utan mer, vi är bra för det här. Och det blir också sur när man pratar politik med folk. Folk är inte bra, men vi är bra för det här, utan du, ditt politik, din politik eller deras politik är dålig för det här. Då borde de ju hellre vara, om diskutera någonting bra och säga bara, mitt politik, jag tror det här är bra för att, inte bara, ja men deras politik suger för att. Då blir det mer så att, jag bara, aha, du tänker så, så säger någon bara, men din, så du tänker dåligt för att, då lyssnar inte jag. Men skulle någon säga, men jag tycker det här är bra för att, då lyssnar jag hellre, för det blir mer som att det är konstruktivt kring sig, för bara, boom, dina åsikter suger din jävla jävel. Det blir så sur, alltså det är alltid så när man pratar politik, det blir aldrig bra. Det var som min kompis mamma en gång sa. När man har kul och när man festar pratar man aldrig om religion och politik. Och det, ja, jag håller med. Man pratar aldrig om religion och politik. Alltså det funkar inte. Alltså religion och politik, nej. Eftersom att vissa tror på Centern, vissa tror på Vänster, vissa tror på Sossa, vissa tror på Moderater, vissa tror på Kalanka-partier, vissa tror på Piratpartier. Det finns så många partier. Och så många olika individer, så många olika viljor och så mycket olikheter. Man måste ta hänsyn till varandra. Och folk, alltså så, och till exempel som jag. I min vänskapskrets, då är jag ganska utanför just vad det gäller min politiska åsikt. Och jag känner sure, alltså jag dömer inte folk. Alltså att jag har dömt folk efter vad de hade tänkt och tyckt på politik. Det är inte umgås med dem jag umgås med, för att vi tycker inte och tänker samma sak. Men jag bortser från det och ser som en individ. Jag tycker de är härliga, underbara, mysiga och de är gosiga. De är helt enkelt gosiga. Och då tänker jag att det är viktigare att vi ska tycka och tänka samma sak om. Det finns så mycket mer man kan prata om här i världen som inte är politik. Men nu håller min kamerabatteri på att dö. Så jag känner att jag har pratat väldigt mycket om politik. Men som sagt, döm inte för mycket innan ni vet. Förstör inte vänskap på grund av politik. Och vad den du var, och rösta på vad du vill, lyssna inte på någon annan, vad den du vill, rösta på vad du vill, och vad, ja, det är din vilja, ditt val, så hörs och syns i någon annan video, nu ska jag fortsätta vara fet och lycklig, puss och kram!